kan lägga iväg riktigt bra, det gör de även här. Får med sig, det blir ett litet skrambart här, men det blir inget bra. Jag kan inte med mig! Jag kan inte med mig! Maja på fjärde, då har vi med sig en tredje plats från sin posta. Det är en liten avgift där borta i Vändorje, men hon är lika fjärde där. Vi har Emil Karlsson på andra platsen. Det är en bra som är fjärde.